Vill du ha Mr. Positiv? Well, gissa vad? Du får honom inte idag. Toronto Maple Leafs gjorde en patetisk insats och förlorade med 3-1 mot Boston Bruins i match 4 och de är på väg tillbaka till Boston för match 5 där Bruins har en chans att eliminera Leafs på tisdag. Schemant. Lyssna. Jag kommer inte att ge upp det här laget. Någonsin. Jag kommer alltid att blöda blått och vitt. Men det gör jag inte. Och jag upprepar. Uppskattar inte deras insats på isen igår kväll. Match 3 tyckte jag att de spelade bra. Men de förlorade. Och väl, det händer. Det gör ont, men det händer. Vad vi såg i match 4 igår kväll? Patetisk insats. Jag tycker så synd för alla fans som faktiskt går och betalar för att se det här laget. Biljetterna är inte alls billiga. Om jag var där, ber jag om återbetalning. Och alltså om biljetterna är återbetalningsbara eller inte, ber jag om pengarna tillbaka. Om du tror att du har en chans att vinna 3 matcher i rad mot Boston med den typen av insats, lycka till med det. De förtjänar inte att vinna serien. Om de förlorar match 5, Sheldon Keefe, hej då, du är borta. Jag vill inte att han ska vara tränare för det här laget. Och jag gillar honom. Han är cool. Han verkar vara en bra kille. Men han har inte fått det här laget över puckeln. Ja, han gjorde det förra året när Leafs slog Tampa. Men alla andra år, ingenting. Dessutom, om vi förlorar match 5, måste Ilya Samsonov åka. Jag är ledsen. Jag gillar Samsonov. Han är kapabel att bli en bra målvakt. Men här är inte svaret. Dessutom är Leafs powerplay maxspel fruktansvärt. Blech! De hade 14 matchspelarna från denna punkt och har bara ett mål att visa upp för. Så fruktansvärt är det matchspelet. Så, om de vill ha någon chans att åtminstone ha en match 6 i Toronto, måste de göra mål i matchspel på match 5. Inga om och eller men. Om det. Inga ursäkter. Om de inte gör det, är det klar. Och en annan sak som jag vill nämna. De 4 spelarna som tjänade 11 miljoner dollar, Mitch Marner i synnerhet, visade ingen ansträngning där ute. Visst, han gjorde ett vackert mål. Det ska jag ge honom. Men, förutom det här, han inte dykt upp.
Och jag gillar honom. Jag har en Mitch Marner t-shirt. Jag gillar verkligen Mitch Marner. Men jag gillar inte den insats han visade igår kväll. Och sen lämnade Matthews matchen i den tredje perioden med en sjukdom som vi inte känner till. Jag hoppas att han är okej. Men jag är särskilt besviken på Mitch Marner och Ilya Samsonov. Det första målet, hans ben är helt utspridda som en sjöstjärna. Och där brammar kärnmålet, han är långt utanför målet. Vad gör du, Samsonov? Om Sheldon Keefe inte startar Joseph Woll i mål för match 5, får han sparken. Det spelar ingen roll om han får sparken efter matchen på onsdag eller innan nästa säsongen börjar. Han får sparken. Brendan Shanahan får också sparken. Jag mår så mycket bättre nu. Jag behövde den här ranten och jag hoppas att ni gillade det. Om du vill se fler rants, tryck på prenumereras-knappen och klicka på aviseringsklockan så att du inte missar en till av dessa. Jag älskar att göra dessa. När behövs. Förstås. Men låt oss hoppas att det här laget vinner match 5 på tisdag. Om inte, kommer någon att få sparken. Goalie scope.